Triton 34 eller Triton 29. Om man har ekvationen för en undergradsfunktion så finns en enkel metod att avgöra om grafen har en maximi eller minimipunkt. Inga beräkningar behövs och grafen behöver ej ritas. Förklara denna metod. Jo, det går bra. Därför att om ni har y är lika med, eller ax upphöjt till 2, addera med bx, addera med c, eller f av x. Kanske jag måste använda den här många gånger nu, den här beteckningen. Bx plus c. När a är mindre än 0, då har vi maximi. Punkt. KT ska det vara. Och a är större än 0, så har vi minimipunkt. Punkt. Man behöver inte räkna. Till exempel y är lika med 2x upphöjt till 2 plus 3x addera med c addera med 7 till exempel. Det här ska ni bara titta. Är det större än 0 så har ni minimipunkt. Men däremot om ni har negativ 5x upphöjt till 2 addera med 3x subtraherat med 7. Men här ska ni titta. Är det mindre än 0, då har ni maximipunkt. Ni behöver inte räkna.